my love for you, and keeping it that way is my intention. As good as new, and growing too. Yes, I think it's taking on a new dimension. Tonight the super trooper beams are gonna blind me, but I won't feel too like I always do. Just somewhere in the crowd there's you. Tribute är ett underhållningskoncept med ett enda mål. Att göra underhållning som folk älskar. Vi turnerar i hela Europa med erfarna artister som med sina personligheter fångar publiken och sen vägrar att släppa taget. Och det bästa av allt, publiken älskar det. Boka genom att gå in på www.thetributeshow.se.